Ja, vi har ju en stor rymdstation där uppe. Internationella rymdstationen som byggts tillsammans utav USA, Ryssland, Japan, många europeiska länder och Kanada. Alla de här länderna tillsammans hjälpt till att bygga den rymdstationen. Och den första delen skickades upp redan 1998, kan man tänka sig det. Och sen nästan 15 år nu så har vi den permanent bemannad. För närvarande då så är det 6 personer normalt som bor där uppe. Det är liksom normal bemanning där uppe. Man kan säga så här, vi har byggt rymdstationen utav ett par olika skäl. En av anledningarna är att vi vill lära oss att bygga i rymden, att bo i rymden, arbeta i rymden. Vi kan göra forskning där i tyngdsätet och kan hjälpa läkare och forskare på jorden och att då hitta på nya sätt att hjälpa folk som är sjuka på jorden. Det andra är att vi vill ju ändå åka till Mars, till månen. Vi vill kunna vara ute längre i rymden. Vi ska kunna åka många långt bort. Och då måste vi förstå de här sakerna så vi kan... liksom, vad kommer hända med människor som är länge ute i tyngdsätet? Och därför har vi byggt det som ett stort laboratorium. Så de som är där uppe, de gör mycket experiment helt enkelt. Vad gjorde du för experiment där uppe? Ja, mina uppdrag, då är inte egentligen så mycket inriktat på att använda rymdstationen för forskning. Utan jag var med under den tiden vi byggde rymdstationen. Så för första resan så var vi precis mitt i byggandet av rymdstationen. Vid den tiden var bara 3 som bodde permanent. Och vi hade med oss en ny del till rymdstationen som vi byggde på, satt på plats och skruvade fast en rymdpromenad och gjorde en del annat. Och min andra resa, då var rymdstationen nästan färdigbyggd, men den var inte utrustad med allting som den behövde. Så vi hade med oss massa utrustning, bland annat mycket forskningsutrustning till besättningen där uppe som liksom sen skulle inreda det och använda det. Ni ser ut som ni är lite trötta. Då kan jag tala om, det blir man på rymdstationen också. Och man tillbringar ju en tredjedel av sitt liv att sova. Man sover lika mycket på rymdstationen. Men det är lite speciellt att sova i tyngdlöshet. Man kan lägga sig ner på sängen och så känner man sängen så somnar man bra. Utan svävar man. Vi har sovsäckar som man, liksom man glider in i sovsäcken och som man har spänt upp någonstans så att man inte ska åka iväg när man sover. Så att det tar ett tag att vänja sig, tyckte jag i alla fall. Hur gör man när man dricker? Som att, det är liksom vätska och det är liksom, kan ju bara åka ut. Ja, så att vi dricker ur sugrör så att vi har vattentankar och sen så finns det liksom små pipetter ur dem som man kan spruta in vatten i en påse. Och ofta kan det vara någon pulver i den här påsen som står i kanske apelsinjuice eller te och sådär. Och då ger den smaken och sen så dricker man ut sugröret. Och jag tror nog att Matra kan visa hur jag drack så att säga från rymden med på det viset. Okej, nu ska vi försöka göra ett öga. Här har vi vatten som gör en stor bubbla av. Sådär. Och sen så sätter vi på en liten öga på den här. Har vi ett öga, ska se. Ser ni mitt öga genom det där ögat kanske? Ja, gör ni. Men nu gör vi ett jordklot här då. Försöker jag att dra något stort, det där kan räcka. Så. Och, då vi se. Då har vi en rymdfärja som åker runt på den va. Så man kan få en in i den också. Aha. Lite halvt om halvt har vi en till. Och en till. Många rymdfärger som åker runt. Och nu kommer utmaningen. Ska man klara av att få allt där i munnen då? Vad var den största förändringen som du tyckte var jobbiga som du bara saknade jättemycket? Eller som du tyckte bara... Ja, det var väl kanske att kunna äta ordentligt. Riktig mat någon gång. Och ja, sen man säger tyngdkraft ibland. Det kan vara väldigt praktiskt att ha tyngdkraft ibland. En annan sak som är lite jobbig i början. Många av oss där blir längre. Nästan alla blir längre när man kommer upp i rymden. Varför då? Det beror på att
tyngdkraften drar inte ihop oss. Det är faktiskt så att de flesta människor, de är lite längre på morgonen än på kvällen. Därför under dagen så går man och då trycks ryggraden ihop lite grann. Så blir man lite kortare och sen så på natten så sover man och sträcks ut igen. Men i tyngdlösheten, då trycks det inte ihop någonting. Vi mätte det här på oss. Det var en av många, många experiment som gjordes. Det var ett som jag också var med på. Då. Vi mätte hur lång vi är blå här. Jag blev väl 1,5 centimeter längre än ryggraden. Rekordet sägs vara 7 centimeter. Det känns för övrigt väldigt tungt när man kommer tillbaka till rymden, från rymden. När man har varit i tyngdlösheten, det var så härligt och svävat runt i 2 veckor. Och sen så landar man. Och så ställde jag mig upp och kände mig jättetung. Alltså, mycket mer än mina normala 75 kilo. Jag kände mig nog som 150 kilo. Och sen så börjar man gå. Och då går man vingligt. Balansorganet bygger väldigt mycket av att den känner av tyngdkraften. Och då har man inte fått några signaler på 2 veckor. Så det tar några dagar innan man helt har lika bra balans igen som från början. Tyngdlösheten är den som påverkar i stort sett alla våra system i kroppen på olika sätt. Blodet dras inte ner så mycket i benen igen. Kommer ihåg när man åkte i centrifugen så var det ett problem där. Liksom blodet dras ner i benen så mycket så att det kan vara svårt att få upp i skallen. I tyngdlösheten blir det tvärtom. Där får vi för mycket vätskor som kommer upp i skallen. Var tror ni får vi få elen från? Solen, precis. Matt här kan visa en vacker bild på rymdstationen. Och då ser ni de här enorma, ser ut som vingar. Det är solpaneler, jättestora. De är 8 sådana stora solpaneler, de är ungefär 30 meter långa och kan 8 meter breda och sånt där. Så all el kommer från det. Sen brukar jag skryta om att det är i alla fall 100% grön el på rymdstationen. Där vi svävar fram, men ja, idag är ungefär 40 mil över jorden. Vill du också ha en mästarkeps signerad av självaste Christer Fuglesang? Skicka in namn och adress till hej@universumsmastare.se så låter vi ut en keps till er den 16 oktober. Och glöm inte att prenumerera och kommentera på kanalen. Den här formen som man använder för att det är helt häftigt.